Nummer 9, Up to the Minute, kommer här via spåren, kommer fram till ledande 5, Hardcore Pellini, och nummer 1, Alvena U2, som har ett övertag i andra spår. Med där bakom smyger också nummer 6, Avena Rocksteady, som tvåa i tredje spår, kommer nu till angrepp via fjärde. Då kommer det här 1, Alvena U2. 9, Up to the Minute finns i andra spår. Här kommer nummer 6, Avena Rocksteady, ut i banan och närmar sig, och är den som går snabbast. 6, Avena Rocksteady har städat av hela fältet. En sen lucka kommit här också för Ingen Karlsson, och nummer 8, Moons Gold River, som skjuter till bra ut i banan. Men greppet har nummer 6, Avena Rocksteady. Har gått i eftermiddagens tionde lopp, där nummer 3, Burnout, är den som öppnar alla kvicka startgalopp för nummer 2, Abanos. Utifrån kommer 5, Hardcore Pellini. 3, Burnout, 5, Hardcore Pellini kommer upp på utsidan och trycker till ledande nummer 3, Burnout, som är på väg. Det skulle säga nummer 2, Abanos, Conda Lugar. 3, Burnout, på väg att släppa ledningen då till 5, Hardcore Pellini. Vi har sedan 6, Avena Rocksteady. Samtidigt som vi kommer upp till halvvalspasseringen, gått undan 1,10,5 första 500 meterna. Längre ner i andra spår som första hästen, en bit ner, 7, Also Candy. Har bakom sig 1, Alvena U2. Där bak sen i andra spår som tredje häst, 4, Gullboys Freja, som i sin tur följs av 9, Up to the Minute. Sedan följer 10, Raspberry Barrett, i andra spår, samtidigt som ledande Hardcore Pellini kommer här för att passera sitt första varv. Fram i andra spår då med utvändiga nummer 7, Also Candy. Vi har varvat på raska i en 14,4. Ska ut här på slutrundan med 5, Hardcore Pellini, i ledningen. Galopp är det för 4, Gullboys Freja, ner i köna. Nummer 1, Alvena U2, har satt här via spåren. Sedan finns 9, Up to the Minute, längre ner i andra spår. Det skulle säga nummer 2, Abanos, Conra Lugar. De kommer nog här, 5, Hardcore Pellini, följd av 3, Burnout. Fram i andra spår med 1, Alvena U2. Då provar nummer 9, Up to the Minute, via tredje spår och förbättrar sina möjligheter. Har med sig återkommande nummer 2, Abanos, i ryggen, där bakom också nummer 11, Uddens Index. Men det är 5, Hardcore Pellini, som leder. Här kommer i tredje spår nummer 9, Up to the Minute. Nummer 9, Up to the Minute, kommer här via spåren, kommer fram till ledande 5, Hardcore Pellini, och nummer 1, Alvena U2, som har ett övertag i andra spår. Med där bakom smyger också nummer 6, Avena Rocksteady, som tvåa i tredje spår, kommer nu till angrepp via fjärde. Då kommer det här 1, Alvena U2. 9, Up to the Minute finns i andra spår. Här kommer nummer 6, Avena Rocksteady, ut i banan och närmar sig, och är den som går snabbast. 6, Avena Rocksteady har städat av hela fältet. En sen lucka kommit här också för Ingen Karlsson, och nummer 8, Moons Gold River, som skjuter till bra ut i banan. Men greppet har nummer 6, Avena Rocksteady. Nästan 63 gånger insatsen på just nummer 6, Avena Rocksteady, Hans Krebas, lösningen här i det tionde loppet. Insatsen